Hallå! Tjena! God morgon och välkomna till våra nya YouTube-kanal. JLC! JLC! Ja, det här är ju vår nya YouTube-kanal då. Varmt välkomna. We're wild for the night, fuck being polite, you say. Här kommer vi göra... Vi kommer att vlogga, vi kommer ha olika prank, vi kommer ha challenge, vi kommer göra... Testa mycket grejer. Men vi har stora planer. Ja. Vi har mycket på gång. Ja. Idag var ju tanken då... att vi skulle göra en challenge där vi skulle käka världens starkaste, vi har den här, världens starkaste chili, den här rackan. Lukas tror att vi ska köra en challenge, men i själva verket så kommer vi pranka honom. Mm. Det är så här, vi ska äta först tre vanliga chilis som alla tre ska äta. Därefter så tror Lukas att alla tre ska äta den här jäveln. Men jag känner att jag kommer inte, jag äter inte en sån. Det nej, finns jag inte. Vad fan skulle jag äta en sån för? Man har ju sett på folk har typ dött av den här. Aldrig i livet, men han är ju vråltaggad. Så vi kommer då köpa typ soltorkade tomater, inte olja, du vet sådana som typ exakt ser ut så där. Och så kommer vi börja äta den här vanliga chilen då, som är stark typ. Och sen efter det då, när han verkligen har fått lite tillit för oss att vi käkar det, så ska vi käka den starka även. Och då tar vi tomaten och han tar chilin. Exakt. Det kommer nog bli jävligt roligt. Så det här blir vår första YouTube-video. Och det blir då en blandning mellan challenge och prank. Det blir ett prank från våran sida, men han tror att det blir en challenge. Exakt. Så vi får se hur fan, om Lukas överlever. Ja, om inte Lukas överlever så kommer vi fortsätta med den här kanalen. Exakt. För vi har mycket planer och tillsammans plan. Allihopa. Ja. Men jag tror inte Lukas kommer bli sur om vi skulle fortsätta liksom. Nej. Och dör han så får vi ta in någon annan. Exakt. Ja, då går vi alltså inne på ICA och ska hitta soltorkad tomat. Sen ska vi även handla lite filmjölk och mjölk och grejer så... inte han fuckar ur. Så inte han fuckar ur, ja. Nej, du kolla. Du är så mild där. Vi tar så. Ja, så sitter vi och äter något starkt. Ja. Filmjölk. En räcker, va? Ja, en bil är inte behöva. Skulle vi inte ha mat? Jo, men vi behöver ta något litet innan här nu, Jonas. Kolla på de här rackarna. Ser ni? Ser exakt likadant ut. Det här kommer bli jävligt bra. Står du öppna bilen. Öppna bilen. Vi har sett på andra YouTubes att när folk säger bara åh, äter starka grejer, måste ha filmjölk. Ja, filmjölk. Liksom. Fuck larvigt. Filmjölk. Fuck YouTube. Fuck filmjölk. Ja, ni fattar grejen. YouTube var inte bra, Jonas, för vi ska ju starta en YouTube. Det här är ett YouTube. Just, ja, men fuck filmjölk då i alla fall. Exakt. Filmjölk bara. Vad fan gör ni där på dagarna? Vadå gör ett riktigt jobb? Det här är ett jobb. Pranka är ett jobb, bror, det måste du förstå. Så vi ska byta ut våra två mot soltorkade tomater och så ska Lukas bara äta. Så där, nu jävlar drar vi igång. Det här blir ju då våran första challenge som vi kommer challenge. Där vi ska käka världens starkaste chili. Den här rackaren är. Sen ja. Först ska vi äta vanlig chili. En sån här. Alltså jag tänker om en sån här är ju stark. Alltså jag har kollat upp lite det här. Och en sån här vanlig chili är 50 000 på Scoville-skalan. Och en California Reaper som den heter. Eller heter han Carolina? Den är 2,3 miljoner så det är en jäkla skillnad alltså. 2,3 miljoner. Fy fan. Vad var den här, sa du? 50 000. Ja, 5 000. Så det är lite starkare. Va? Nu jävlar. Med oss nu då har vi lite vatten. Och man får inte fylla på med vattnet. Carl kommer ju svepa alltså, sig första. Jag kan ju tycka att vi är helt jävla dumma huvudet. För det blir ju bara starkare när man dricker vatten. Ja. Det är ju rätt dumt. Nu kör vi. Här får du en sån. Tack. Jag måste bara poängtera. Tar du den minsta? Vi gör så här då. Din. Vad, vilken höger eller vänster? Höger. Nej, vi börjar med alltså en vanlig röd chili. Ska man vi äter hela. Hela ska i. Om man håller så ska vi äta hela. Ja. Här håller vi dem. Där ser ni. Det är synd att jag bara en toalett. Okej, kör vi då. 3 2 Vänta. Okej, kör vi. Åh, här var det.
Nej. Och det gör så ont. Ah, min tunga. Ah, vad fan, det är ju... Jag gråter. Vi kan inte ta det här alla. Vad helvete, vad larvig jag känner mig. Vi kör! Fram med chilis, chilisarna! Folk har fått åka till sjukhuset liksom, det är ingen som har dött. Har du jätteont? Ja! Men då får vi dra in. Jag har sjukhus väldigt nära här. Det är bra. Ja, det är bra. Det är jättebra. Det här är, den här är 2,3 miljoner på den här skalan. Den vi nyss åt, men så fick dig att lägga det på toa och kräkas. Ja. Den var 50. Det var nära. Den var 50 000. Han kommer inte spy. 50 000, jag har den här 2,3 miljoner. 3. Åh jävlar, starkt bra. Fan! Var det starkt, Lukas? Den här var faktiskt ganska god. Den här var god, ja. Den här var faktiskt bättre än den förra, tycker jag. Lukas, vad säger du om jag säger att vi åt en väldigt god soltorkad tomat? Ni fattar inte! Alltså grejen är att YouTube, det är ganska kul. Man kan göra så mycket på YouTube. Det är så mycket man kan göra. Alltså vad fan! Tony soltorkad! Jävla pussis! Jag äter inte världens starka kryddor. Vi kan inte hålla på att äta starka kryddor. Lukas, vi har ju sagt hela tiden, vi tål inte sånt. Ah, det slutar inte bränna! Men grejen är, Lukas, om du också hade ätit en soltorkad tomat så hade det blivit bättre för dig. Det är liksom, det hade inte varit så starkt då. Jag tror den mjölken har gått ut också. Men det är bra. Skit jag i. För att beskriva detta för er, så liksom har läpparna försvunnit. Alltså det gör så jävla ont. Jag håller med. Det bränns här. Oh, vilka jävla rövhåll ni är. Mm. Du har sån jävla mjölkmustasch. Du har något runt munnen där, ja. Det gör jävligt ont. Det gör det. Det gör jävligt ont. Jag har spilt något där också. Vi har väl sagt det att varför ska man äta starka saker för när det blir så här? Det är väl jättekort. Alltså, kan inte jag känner sig bättre världens starkaste chili? Absolut. Käkar du din chili så kan vi äta soltorkade tomater. Fan vad lågt. Det är så jävla dåligt. Vi ska göra en challenge ju. Det var ju en challenge. Nej, men vi åt ju chili. Vi åt den första chilin gjorde vi. Alltså Lukas, tänk typ dina toalettbesök de närmsta månaderna. Ja, men det ska vi spela in också. Jag bajsar. Sluta nu! Nu regnar det! Så vi ska lägga upp det här som ett prank? Nu? Du kan se det som en challenge om du vill, för vi åt ju den första chili. Du kommer klara det här, Lukas. Nej, men jag tror, alltså det börjar för fan mig lägga sig lite. Nej, fan. Jag åker inte sjukan då. Har du jätteont? Ja! Aj! Au! Au! Snett. Fy fan, den är ju iskall! Jag svettas. Här, lägg den i pannan. Sluta, det är inte roligt. Alltså, det är avsmutning, ni fattar inte. Han är helt dyngsur.
Det är 911 kanske. Eller prank 1-1. Det här var inte så bra. Det här var inte riktigt meningen med vårt prank. Det var inte så. Det skulle... Spiran är stark. Fan vad ni dumma i huvudet. Så här kan det gå. Vill du avsluta? Jag kan avsluta med att säga att ni två är de största rövhålen i hela världshistorien. Hade ni tagit den här så hade ni legat här med mig. Det är inte bra. Exakt samma känsla jag fick av den första chili. Så där. Det var vårt första prank challenge. Fast jag ser det som en challenge. Vi åt den chilien i början där. Ja. Jag får lägga igen någon gång. Antagligen. Du får inte reagera så starkt. Nej. Fattar ni? Starkt. Nej, men det var första videon. Jag hoppas att ni tycker den var rolig. Vi tänker väl så här att det är första av många, va. Det kommer inte bara vara att vi lurar skiten ur Lukas. Många gånger kommer vi försöka göra det, men det är vloggar och GLC testar är något vi ska sätta på. Mm. Och testa på olika saker. Då kommer vi prova allt möjligt. Och angående det där GLC testar får ni jättegärna kommentera här nere vad ni vill att vi ska testa. Mm. Vad fan som helst. Så nu ska vi köra till sjukhuset för Lukas tarm sprack lite. Jag tror inte det behövs för alltså jag är inte en sån jävla mes. Det gör jävligt ont. Det gör det. Vi känner att det behövs för Lukas. Soltorkad tomat. Ja, för det är också ganska starkt. Gillar du inte soltorkad tomat? Men vi tackar för oss, JLC. Vi kommer tillbaka jäkligt snart med mera grejer. Love is forever with you, I mean no shame.